Vedeldning kan vara en förlustaffär. För en månad sedan ungefär så gjorde jag en video om det här och det gjorde många arga. Skogshuggarna blev arga. Vill du ligga och lata dig framför tvn istället för att jobba i skogen så är du ingen riktig man. Vedhandlarna blev arga. Fel att skylla på oss. Bränslekostnaderna har gått upp. Allt blivit dyrare och då måste vi också få betalt för veden. Men argast av dem alla blev vedeldarna. De slet sitt hår. Nej, det gjorde de inte. Men de skrev arga kommentarer och mejl. Idiot, hoppas elen försvinner och du fryser ihjäl utan värme. Men jag står fast. Vedeldning kan vara en förlustaffär. Och alla blev inte arga. Över till studion. Glömde du inte nätavgiften för el när du jämförde värmepump mot ved? Jag valde att bara redovisa spotpriset, alltså själva elpriset, eftersom det är det som redovisas på nyheter i tidningar och på elbörsen. Sen tillkommer naturligtvis överföringsavgift och energiskatt. Men de och momsen får man beräkna separat för varje elpris. Här kommer några exempel. Om elpriset är 29 öre tillkommer en överföringsavgift på 16,4 öre och en energiskatt på 39 öre och slutligen moms på alltihopa. Totalt blir det 105 öre per kilowattimme. Med värmepump betalar jag då 35 öre per kilowattimme uppvärmning. Om elpriset är 73 öre blir det totalt 160 öre per kilowattimme och med värmepump 53 öre per kilowattimme uppvärmning. Om elpriset är 290 öre blir det totalt 345 öre och med värmepump 97 öre per kilowattimme uppvärmning. Fasta kostnader som abonnemangsavgift och årsavgift har jag inte räknat med eftersom de måste även vedeldande betala om de inte lever helt off-grid. Och det här ska då jämföras med min vedvärme som kostar runt 1 krona per kilowattimme. Du räknar lite tokigt och utifrån att ersätta allt värmebehov med vedeldning. Blir det tillräckligt kallt så får kompressorn jobba hårt och du kan ha en verkningsgrad marginellt bättre än direktverkande el. Helt riktigt. Verkningsgraden stämmer inte när det är riktigt kallt, så det får man ta med i beräkningen. Men här i Sörmland är det sällan långvariga köldperioder med många minusgrader. Och blir det en sån vinter och elpriserna är höga, då är jag glad att mitt vedskydd är fyllt. Stora fel om luftvärmepump. Du kan inte värma upp hela huset med luftvärmepump om du inte har flera. Jag har en luftvärmepump och utan några radiatorer inkopplade på ovanvåningen så har jag ändå anständig temperatur i sovrummet där uppe. Värmen stiger uppåt, kallluften går ner genom den här ventilen. Sen blir det naturligtvis kallt i de rum som har stängd dörr. Men till vardags klarar jag mig alldeles utmärkt med bara en värmepump. Han räknar ju helt fel i det YouTube-klippet. Till att börja med det 1100 kilowatt i en kubik björkved. Energidirekt. Björkved, självt mått för 650 kronor kubiken, innehåller 893 kilowattimmar, vilket ger ett pris på 73 öre per kilowattimme. Med en modern braskamin betyder det 91 öre per kilowattimme i huset. Råd och rön. Björkved självt, 1200 kronor per kubikmeter. Innehåller 893 kilowattimmar per kubik, vilket ger ett pris på 1,34 per kilowattimme eller 1,67 i huset. Då är det ren björkved. Köper du blandved för samma pris får du räkna med ett ännu högre pris per kilowattimme. Och i det här är inte heller frakt inräknat. En glädjekalkyl för de som inte vill jobba med ved. Och ännu värre blir den här kalkylen eftersom man inte har en termostat som reglerar värmen när man eldar i en braskamin. Elden går inte ner i effekt när du nått 20 grader utan fortsätter att höja temperaturen. Eldar du så att temperaturen går upp 1 grad över det du önskar så ökar energiåtgången med 5%. Och min erfarenhet är att när man eldar en brasa kan det lätt bli 24-25 grader. Och vedförbrukningen, kostnaden, ökar i det fallet med ytterligare 20%. En riktig man eldar med ved. Skaffa värmepump, ja då kan man lika bra skaffa kvinnokläder med en gång. Jag har alltid eldat med ved och tänker fortsätta med det. Man får klä sig precis som man vill på landet. Och så till frågorna från de som har gratis ved.
Och nu ska jag bli lite kontroversiell. Det finns ingen gratis ved. När jag flyttade ut till landet för drygt 10 år sedan så tänkte jag att eftersom jag har skog så har jag tillgång till gratis ved också. Nu har jag tänkt om ganska rejält, nämligen att min arbetstid är också värd pengar. Eget arbete är inte inräknat heller när man ska handla eller sova. Tänk vad dyr maten blir när du måste åka med bilen. Milkostnad, arbetstid, så då kan man ju inte äta för min tid är för dyr för att handla. Och sova är ju ren förlust. Sova 8 timmar är ju alldeles för dyrt, förlorar 8 timmars lön varje dag. Jag är av den uppfattningen att man själv bestämmer vad man gör på fritiden. Om du vill läsa en bok, umgås med dina barn, se på Netflix eller hugga ved så är det din ensak. Ska jag värma huset med enbart ved så är det ett pyssel varje dag. Och det finns liknande sysslor som jag prioriterar bort. Jag sparar till exempel både el och tid genom att använda diskmaskin. Jag har en tvättmaskin istället för att ligga med ett klappträ nere vid ån. Jag har en robotklippare som sparar tid och bränsle för gräsmattorna. Istället lägger jag min tid på sånt som jag prioriterar, som jag tycker är roligt. Bland annat att tjäna pengar. Perfekt, lägg ner helt med att elda med ved. Du kommer absolut inte att frysa när det blir strömavbrott eller något ännu värre händer. Och du kan nog få något slags pris av EU som vill förbjuda det helt. Jag håller inte alls med. Jag tycker det är ett dåligt förslag att sluta helt med vedeldning. Jag har 3 eldstäder i huset och när det blir riktigt kallt och elen är dyr så eldar jag i samtliga. Som jag ser det så är vedeldningar ett utmärkt komplement. Det är trevligt i lagom doser och det är nyttigt med en varm murstock i ett gammalt hus. Men för de flesta kan det vara en ren förlust att elda med ved de månader då elpriset ligger på en anständig nivå. Jag kommer att fortsätta elda när jag tycker det är trevligt och de dagar det är lönsamt. Och du får elda precis hur mycket du vill. Vad den här videon handlar om, vad den här kanalen handlar om, är att det ska vara lätt att leva. Det ska vara lätt att leva på landet. För mig betyder landet möjligheter. Du kan odla din egen mat, du kan ha höns, hästar eller honungsbin, du kan vara anställd eller företagare, eller du kan värma ditt hus med ved. Det här är möjligheter, men ser det som krav så kan livet på landet bli en belastning. Och det ska vara lätt att leva, det ska vara lätt att leva på landet. Varje torsdag klockan 20 så svarar jag på dina frågor. Tack så mycket för att du tittade, ha det så jättebra och vi ses snart igen.